Nästa sjöväderrapport från SMHI får vi fem minuter i fyra. Gäst i Ekots lördagsintervju idag är Maud Olofsson, näringsminister och ledare för Centerpartiet. Hon intervjuas av Thomas Ramberg. Välkommen hit Maud Olofsson. Tack så mycket. Du är vice statsminister också, inte ja. bara näringsminister och partiledare. Vad ska det vara bra för? Ja, det behövs ju om statsministern är borta till exempel. och Sen är det ju en del uppdrag som statsministern blir inbjuden till där han inte kan vara med och då är det ju rätt bra att ha en vice. Har du på något sätt större makt än vad Leijonborg och Hägglund har eftersom du är vice statsminister? Nej, det tror jag väl inte. Utan det är ju mer det här att det ger ju en möjlighet för mig naturligtvis att, att bygga ett nätverk också utöver de områden som jag har. Jag besökte Ungern när man hade 50-års ceremonierna som var där och det gav mig möjligheter att träffa intressanta personer. Jag träffade vice premiärministern Ivanov när han var här i Sverige från Ryssland. Så att det blir ju en del högnivåmöten som jag har nytta av också i min roll som näringsminister. Nu har ni sagt att ni ska sälja statliga företag, statliga innehav i företag för 150 miljarder under mandatperioden. Vilken roll spelar det vilka som köper de här? Ja, först och främst så ska vi gå igenom vilka företag vi ska sälja och, och analysera det på ett bra sätt. Därför att eh, de vi ska sälja ska vi förbereda på ett, ett bra sätt. Och i det arbetet så ingår ju också att fundera över, kan vi sälja till vem som helst? Och, men det arbetet håller vi på med. Ja, vad tycker du, kan man sälja till vem som helst? Jag vill återkomma till den här frågan därför att ska vi göra det här så måste vi förbereda oss väl. Och den dagen vi är förberedda och har någonting att säga i den här frågan så kommer vi återkomma. Men vad är det för kriterier som, som liksom ska vägas när man avgör om man kan sälja till vem som helst? Konkurrens? Miljö, B vad är det för Ja, entry? Det är precis det som vi ska återkomma till och jag vill inte nu spekulera eller nämna några saker utan vi kommer återkomma när vi är färdiga med hela den här processen. Gjort analysen, gjort organisationen och också hur vi tänker oss detta. Och, och där delar jag ju ansvaret med Mats Odell så att jag är ju förvaltar av de statliga bolagen och ansvarar för det, medan Mats Odell ska vara ansvarig för försäljningen. Och om en försäljning skulle minska konkurrensen på någon viktig marknad, hur skulle du Ja, jag kommer inte att kommentera det därför att vi gör det här när vi är färdiga och det är rätt viktigt. Både för eh, de som idag eh, ansvarar för de här statliga bolagen men också för den eventuella marknad som kan vilja tänkas köpa. Ni har gett ett par besked, det gäller Vattenfall och LKAB som då ska vara undantagna från utförsäljning. Eh, eh, där har ni sagt då att ett fortsatt statligt ägande är motiverat men hur är det egentligen med Sveaskog? Det är ett statligt bolag som äger, vad är det? 4 miljoner hektar mark i Sverige, någonting sånt. Jag tycker att om man tittar på Sveaskog under den, de år som har varit så har ju Centerpartiet sagt att eh, vi tycker inte att Sveaskog ska köpa på sig mer, mer skog än, att, eh, än det har varit åtminstone tidigare. Eh, däremot så har vi ju tvingat fram, eller förhandlat fram eh, i den förra perioden tillsammans med Socialdemokraterna att eh, Sveaskog ska sälja ut skog till privata skogsägare. Och det har ju varit en framgångsrik sak och det har varit bra för eh, den svenska skogsmarknaden. Och det handlar om ungefär 10 procent ja, av deras innehav. Och vi hade gärna sett eh, högre andel eh, när vi diskuterade detta. Den andra delen handlar om utbyte av skog. Alltså staten har ju då en, en av en, en politik där vi skyddar skog. Och då är det ju rätt många privata skogsägare som blir av med skog i, inom situationstecken eh, Och då har det varit bra att ha Sveaskog för att kunna byta skog och, och ge privata skogsägare alternativ skog. Så på det sättet har det ju varit bra att ha eh, Sveaskog och, och vi har ingen anledning att ändra på det. Så att beskedet är att majoriteten av Sveaskogs innehav ska fortsätta vara statligt? Ja, det finns ingen gemensam allianspolitik där vi ska sälja ut Sveaskog. Så att egentligen skulle man kunna lägga till åtminstone större delen av Sveaskogs innehav till den här listan, Vattenfall, LKAB, majoriteten av Sveaskog är undantagna? Ja, vi, har ingen, eller, eller, vi har ingen analys av alla de här bolagen och Sveaskog kommer ju att ingå i hela den här analysen som, där vi går igenom det statliga ägandet. Vilka sko, bolag ska vi äga? Vilka tycker vi är rimliga att sälja? Och framförallt ställer oss frågan varför äger vi? Och den analysen håller vi ju på med just nu. Och vilka skäl kan det finnas just att ha, fortsätta ha Sveaskog som statligt? Generellt så ska jag säga att skälet till att äga är ju i första hand att det man har det är en uppgift som ingen annan kan ha. Eh, om man tar Vattenfall, det är viktiga naturtillgångar som vi tycker är angeläget för Sverige som nation att äga. LKAB är en, en, också en, en stor naturtillgång i, i form av malm. De gör jättestora investeringar och, och vi vill inte störa den processen. Så att där, man kan och ju skogen. se olika anledningar till det. Så skogen skog, kan också skogen vara en är ju också en, en, en del i det här att vi, det, om vi nu avsätter skog för olika ändamål kan vara bra för staten att ha eh, möjligheten att byta skog. Men också vill jag se fortsättningen på den här försäljningen då ut till enskilda skogsägare för att eh, det har varit en bra process det som man har gått igenom. Så att det beskedet är egentligen att man fortsätter som förut? Så här långt så är beskedet det. Du säger att Vattenfall ska vara statligt. Var, var, exakt vad ska staten ha Vattenfall till? Jag tror att svenska folket vill att vi ska ha energiresurser i, i statens ägo. Tittar vi nu på vad som händer i världen och i alla andra länder så, så månar ju de enskilda länderna om de egna energitillgångarna på ett väldigt starkt sätt. Energifrågan håller på att växa och bli en, en jättestor fråga. Och det är klart att har vi viktiga naturtillgångar i form av vattenkraft till exempel så är det ju en, en viktig resurs för landet Sverige. Men vad ska staten göra med de här tillgångarna? Ja, det ena vi gör är att vi producerar faktiskt en massa energi som vi har nytta av, både nationellt och internationellt. Det andra är att vi kan utveckla nya energislag och, och där också se att vi bygger ut ett tredje ben som innehåller lite andra delar än, än bara kärnkraft och vattenkraft. Utan vi också finns med vindkraft, med bioenergi och andra energislag som ökar den egna säkerheten i landet. Va, va ska Vill du ändra ägardirektiven till Vattenfall när det gäller de energipolitiska målen? Vi har inte hunnit så långt. Vi går igenom nu både ägardirektiv och styrelsesammansättning och, och annat och det kommer vi återkomma till. Men grunden är ju att vi vill ha en, en energiproducent som kan leverera el och energi till både våra svenska basindustrier men också till svenska folket. Sen ser jag gärna att det finns andra som investerar i, i energi därför att vi behöver också en, en större konkurrens på energimarknaden. Men vad ska det stå, på vilket sätt vill du styra Vattenfalls till exempel? Det är en väldigt omdiskuterad fråga. Vattenfall gör ganska stora vinster på att de har billig produktion och höga priser. Vi har ju avreglerat elmarknaden och det är ju rätt viktigt att komma ihåg det. Vi har avreglerat därför att vi skulle få en ökad konkurrens. Nu har det inneburit egentligen att att många av de här större företagen har köpt upp mindre och så har vi, har vi tre stora dominerande bolag, åtminstone på den svenska marknaden. Eh, det jag skulle vilja se, det är ju att fler investerar i, i energi så att också både Vattenfall, och, och Fortum och EM får lite konkurrens på, på det här området. Eh, men det är också så att Vattenfall investerar ju rätt mycket för att, att få en ökad produktion och, och det är bra. Men på vilka konkreta sätt ska staten som ägare gå in och styra hur Vattenfall har sin prispolitik? Vi ska inte in och detaljstyra det därför att vi har en avreglerad elmarknad. Ska ni överhuvudtaget styra det som ägare? Ja, det är klart att vi ska styra men vi styr ju dels genom vad vi ägardirektiv och vad vi säger på bolagsstämmorna och också hur vi utser styrelse. Men vi ska inte vara in och detaljstyra för det blir en helt orimlig hållning om, om vi som ägare i statliga bolag är inne och petar i vad bolagen gör. Och det gäller även den energipolitiska delen? Ja, energipolitiken, den, vi fastställer ju ramarna för hur energipolitiken ska vara. Och, där, och då, har, då har alla bolag att rätta sig efter de ramarna. Eh, sen kan jag ha synpunkter på, på hur vi ska stimulera till exempel hållbar energiförsörjning, men jag styr ju det genom till exempel gröna elcertifikat. Eh, jag kan ha synpunkter på ännu större effektivitet i det här, men det kan jag ju styra eh, med att, att eh, stimulera den sortens beteenden. Men om du inte vill använda ägarmakten för att konkret påverka Vattenfalls sätt att bedriva de energipolitiska uppgifterna eller elpriserna. Alltså vad är då nyttan med att staten äger förutom? Men Det finns redan i de här ägardirektiven men det är alltid en balans mellan att vara detaljstyrande och ramstyrande. Och, och den exakta nivån är ju naturligtvis inte enkel att, att hitta men det vi försöker att styra det är ju mer på, på grundläggande ramar inrikt mot Vattenfall och inte in och, och styr vilka priser de ska ha. Därför att det blir en helt ohållbar situation om, om vi i statliga bolag skulle ha en ordning där jag som minister skulle gå in och, och tycka och tänka i olika detaljer i, i bolagen. Då är vi, har vi inget professionellt ägande. Utan vill vi någonting med det då, då uttrycker vi det i ägardirektiven, i hur vi tillsätter styrelser och hur vi agerar på bolagsstämmorna. Men sen måste de här bolagen sköta sig på samma professionella sätt som andra bolag sköts. Och vi kan ställa krav då på en avkastning, en ekonomisk avkastning till våra skattebetalare. Säger Maud Olofsson som är näringsminister och gäst i Ekots lördagsintervju idag. Eh, småföretagen som du värnar eh, brottas ju ibland med just elpriser. Det så kallade eluppropet anser att elpriserna är den enskilt viktigaste samhällsekonomiska frågan just nu. De säger att det är viktigt för jobb och välfärd och tillväxt. Och då har du svarat att det ska bli bättre konkurrens, långsiktiga spelregler och sånt som du talade om nyss här. Men vad hjälper det dem nu i vinter, på kort sikt? Ja, men Det är ju så att som politiker så, så är det ja, inte jag som investerar men däremot så kan jag se till att det finns spelregler som gör det möjligt att investera. Eh, och jag tror ändå att man kan se att eh, den diskussion som inte minst jag och Centerpartiet har haft för att åstadkomma en enighet inom Allians för Sverige har bidragit till en, en ökad trovärdighet ändå för eh, lite långsiktiga spelregler. Eh, och när vi ser framöver nu så sker det ju rätt rejäla investeringar. Alltså det sker investeringar, 50 miljarder i elnät, 60 miljarder i ny produktion och 15 miljarder i nya mätare. Så det är ganska kraftfulla investeringar som sker på energimarknaden och det tycker jag är, är välkomnande och bra. Sen vill jag säga att ska man få en ökad tillgång eh, av energi så måste vi också energieffektivisera. Både i bostäder, inom industrin och inom transportsektorn därför att det ökar också tillgången eh, som helhet och det har svensk basindustri eh, stor nytta av. Eluppropet de berättar om, liftägaren Per Eriksson i Kläppen, han får en elprishöjning som är större än hans sammanlagda personalkostnader i, i vinter. här. Vad är ditt råd till honom? Vad ska han göra nu? I väntan på dina långsiktiga åtgärder ska slå igenom? Ja, det första är ju att eh, om vi får mer produktion in i systemet. Så då, det är ju så marknadsekonomin borde fungera. Då ska också priserna falla. Den andra delen är ju naturligtvis att om det är fler som investerar och vi ser ju sådana investeringar ske, så blir det också en ökad konkurrens. Och det, det är ju det som kan hålla ner i priserna. Jag ser nu att basel till exempel, de som finns inom basindustrin investerar 4-5 miljarder på alternativ energi och det ger en terawattimme. Gör man det i form av vindkraft då går det ganska snabbt att, att, att investera detta. Sen kommer den här liftägaren, han kommer ju att få sänkt liftmoms. Ja, han, men han det får kanske ju, inte motsvarar tar, hela hans personal. Nej, men alltså, man ska ju se hela <laughs> hans situation som småföretagare. Vi har ju ett, ett stort paket för eh, just småföretagarna. och eh, Det är ju så också vi försöker att hjälpa alla ja, men det är småföretagare. Då av, alltså, är det inte lite bakvänt att Vattenfall, Eon, Fortum, de gör jättevinster på skillnaden mellan produktionskostnader och försäljningskostnader på el och så. Då får den här liftägaren då kanske gå kul på grund av det här. Ja, och jag förstår ju människor som är upprörda över höga energipriser. Men man ska ju väl också komma ihåg då att den här bristande konkurrensen som vi idag ser, den har ju tillåtits av den tidigare regeringen. De här företagen har ju fått fortsätta köpa upp och, och är rätt så dominerande. Och det i kombination med att det inte är tillräcklig överföringskapacitet gör ju också att, att det blir svårare för kunder och konsumenter. Och Det jag försöker att göra och har gjort på de här fem korta veckorna, det, det är ju att, att hjälpa till att att öka överföringskapacitet och snabba på den utbyggnaden. Öka konkurrensen genom att fler investerar. Snabba på tillståndsprocesser så att fler vågar investera. Men också ge löften om långsiktiga spelregler. Så att man, man ser att ja, men jag vågar investera de här miljarderna därför att de här reglerna kommer att gälla för lång tid framöver. Och där hoppas ju jag också att vi politiskt kan hitta en överenskommelse med, mellan Allians för Sverige, alltså regeringen och oppositionen. Så att, att vi kan få den här långsiktigheten. Bara i år så har 15 tillstånd att leta uranmalm beviljats i Sverige. Hur ser du på att bryta uran i, inom landet? Ja, det beror på om du frågar mig som partiledare eller som näringsminister. Centerpartiet har inte, tycker inte om att bryta uran i Sverige men som näringsminister så har jag ansvar att följa de, de lagar och regler som riksdag har satt upp. Och det är ganska tuffa krav för att få bryta uran. Vad man gör nu är ju att man, man provbryter och, och ser om det finns och gör undersökningar. Där vi ska tillståndspröva själva brytningen så är det ju en, en rätt så tuff prövning. Det handlar om väldigt tuffa miljökrav, men där vi också vet att kommunerna har en, en vetorätt. Men jag har skyldighet att följa den lagstiftning som riksdagen har satt upp och det har jag också satt mig för att göra. Men om jag frågar dig som Centerledare då, alltså det, det blir Fler kärnkraftverk i världen, vi ska inte avveckla några närmaste tiden i alla fall. Priserna på Uran har stigit med flera hundra procent de senaste åren. Varför ska vi inte utnyttja svenska Uranfyndigheter då? Jag tycker ju inte att Uranbrytningen ur miljösynpunkt är, är någon bra något bra, eller någon bra energikälla. Jag tycker inte att vi ska ha det. Men däremot Men så har jag... Men som... andra sköta den där smutsiga hanteringen som inte vi vill sköta? Vi måste ju ändå ha uranet. Ja, den säker. frågan kan man ju ställa till alla de som vill fortsätta ha den här utbyggnaden. Jag är väl inte den första som ska svara på det. Däremot har jag som näringsminister ansvar för att hantera de företag som vill göra provborrningar och de som vill bryta uran. Och då måste jag vara korrekt och följa den lagstiftning som är. Och då får jag får jag inte ta eh, partipolitiken och, och de synpunkter som jag personligen har på uranbrytningen in i det utan nu har jag följt en tuff och hård lagstiftning som riksdagen har ställt upp och jag har inte hört några som helst krav på att vi ska skärpa den lagstiftningen. Utan man, man tycker att det är en tillräckligt hård lagstiftning för att, att kontrollera detta. Eh, och då kommer jag följa det och sen kommer jag fatta ett beslut i slutändan. Men som centerpartist så vill du ändå ha kvar kärnkraften ganska länge. Eh, då måste den försörjas med uran. Vad är det då för rim och reson i att det som du tycker är en, en smutsig oren hantering ska skötas av andra i andra länder där de kanske har lägre säkerhetskrav? Jag har ju haft synpunkter på både uranbrytning, på kärnkraftsdrift, på säkerhet när det gäller avfall och allt möjligt. Och jag, jag tycker inte att det är, det är framförallt jag och Centerpartiet som ska svara på de här frågorna därför att vi har bedömt av de här frågorna utifrån miljösynpunkt, utifrån säkerhetssynpunkt och sagt att inte bara det som du nämner utan det är också stora säkerhetspolitiska risker där vi pratar med Iran och ser hur de ser på sin framtida kärnkraftsutveckling och så vidare när det gäller kärnvapen. Det finns ju eh, otaliga risker med detta. Men det är också så att eh, vi måste lösa avfallsproblem för vi har dem, det är, så rätt är det ju. Eh, vi måste klara säkerheten i kärnkraftverken och jag är väldigt, väldigt angelägen om att, att vi löser det på bästa sätt. I kärnkraftsdebatten har det ju ofta sagts att Eh, problemet är att vi till hälften är beroende för vår elförsörjning av de här tio reaktorerna som vi har idag. Eh, de byggdes inom en ganska kort tidsperiod, en 17 år. Och det betyder att de kommer, om de inte tas ur drift i förtid, också att behöva avvecklas inom en lika kort tidsperiod. Det blir en väldigt drastisk avveckling. Nu har Centern ändrat sin ståndpunkt till att vi ska inte stänga av något i förtid. Vad händer då med den där som kommer på slutet, den där hastiga avvecklingen som ska bli på 17 år? Vad är liksom svaret på det från Centern nu? Svaret är för det första att så länge vi inte har tillräckligt med energi att tillföra systemet så kan vi inte stänga av något. Och det, det var också i den uppgörelse som vi tidigare hade med Socialdemokraterna. Det andra är att vi måste få tid på oss att fasa in andra energislag. Och det är ju det som sker nu. När jag pratar med Svensk Energi till exempel så beskriver de ju att det kommer ny produktion. Och det som är viktigt att säga då är ju att vi har vattenkraften, vi har kärnkraften som bas i vårt energisystem, en, en stor och stark och då behöver vi en tredje pelare som innehåller lite andra saker. Så att vi dels har mindre sårbarhet i vårt energisystem men också ser att det kommer in annat om vi ska ta bort någonting utav det gamla. Och jag vill stimulera den utvecklingen tillsammans med energieffektivisering som jag säger. Och då kan det ju vara möjligt att, att klara det på sikt. Det vi har kommit överens om i regeringen det är det som händer de kommande fyra åren. Och som energiminister så har jag ansvar att följa den uppgörelsen och då är mitt uppdrag just nu att, att stimulera produktion och energieffektivisering och sen kommer både vattenkraften och kärnkraften att, att tuffa på som förut under de här fyra åren. Vad är det som säger att inte Centern tar ytterligare ett steg om fyra år och kommer på att ja, vi måste tillföra ganska mycket el på något sätt och i väntan på alternativen så får vi gå med på att det byggs fler kärnkraftverk? Jag tror att vad svensk energidebatt behöver är lite lugn och ro. Och Jag tror också att vi behöver fokusera på det vi ens är ense om. Vi har diskuterat kärnkraftsfrågan för eller emot så otroligt länge och det har blockerat konstruktiva lösningar. Och jag tror att just det faktum att vi har lagt kärnkraftsfrågan lite grann åt sidan och låter den vila lite grann, så har vi också kunnat komma fram på det andra området. Och jag tror att Sverige behöver mycket mer av enighet och samförstånd i energifrågan och det kan vi hitta när vi tittar just på alternativen, på energieffektivisering, bättre konkurrens, överföringskapacitet. och överföringskapacitet. Och då vill jag koncentrera mig på det vi är eniga om för det är mycket, mycket mer konstruktivt och bra än att bara stå och, och i varsin ände och diskutera det vi är oeniga ja. Vi ska tala om en person, det gäller generaldirektören för AMS, Bo Bylund. Så här sa du om AMS-chefen Bo Bylund strax före valet i augusti. Jag kan bara konstatera att det är väldigt praktiskt för en regering idag att ha en som Bobylon därför att han levererar precis det som regeringen efterfrågar, nämligen låga arbetslöshetssiffror. Jag menar att han använder sin position till att hjälpa regeringen att vinna valet. Maud Olofsson, alltså en generaldirektör som använder sin position till att hjälpa Socialdemokraterna i valrörelsen, vad har han för framtid? Det är inte jag som ansvarar för AMS som näringsminister utan det är faktiskt Sven Otto Litorin. Men du är vice statsminister, en av partiledarna i regeringen, vad är din uppfattning? Ja, jag tycker att eh, vi har anledning att ställa stora krav på våra generaldirektörer. Eh, våra statliga verk och, är ju ett instrument för regeringen att, att genomföra sin politik. Eh, och det är väldigt viktigt att, att se att man är eh, följer den, den regelverk och den, den politik som regeringen har, men samtidigt också beskriver saker och ting på rätt sätt. Vad betyder det för Bobylund? Det får vi återkomma till och det är framförallt Sven Otto Littorin som är ansvarig för den delen. För du sa också då att, att det här skulle ha kallats korruption i andra länder. Alltså, med de ganska starka uttalanden du har gjort om Bobylund, hur kan du säga något annat än att han borde avgå som generaldirektör i det här läget? Ja, fast det är inte min sak att, jag är inte ansvarig för, för den myndigheten, utan jag är ansvarig för andra myndigheter. Det jag tycker är viktigt och det jag försökte säga i den här intervjun var ju att det långa maktinnehavet som Socialdemokraterna har haft har inneburit att väldigt många socialdemokrater också har blivit placerade ute på alla dessa myndigheter. Och I många andra länder så skulle man kalla det här för korruption därför att det har funnits ett nära samband mellan maktinnehav och att man har fått förlänningar i form utav fina jobb och andra saker. Och det är därför som maktskiftet i sig är viktigt därför att man kommer ifrån en hel del utav detta. Utöver det så, så vill vi ju professionalisera utnämningsmakten eh, och det har vi precis påbörjat ett, ett arbete med att bli tydligare i vilka kriterier vi ställer på dem vi ska anställa, vad, vad har vi för behov eh, och också professionalisera organisationen för att, att genomföra detta. Men om du har pekat ut Bo som en person som hjälper Socialdemokraterna och, och missbrukar sin position före valet, blir det inte lite undligt att du så att säga, lever med honom efter valet sen? Det är Sven Otto Littorin som är ansvarig för AMS och eh, låt honom få, få markera och, och, och låt honom bli utvärderad utifrån den gärning han nu gör. Och det är väl det som Sven Otto Littorin nu också utvärderar. Hur ser du på eh, Alliansens framtid? Är det fortfarande fyra partier som går till val 2010? Ja, jag tror det. Och jag tror att det behöver vara det. Om jag tittar ut i andra länder så, så är ju det här flerpartisystemet ett, ett, ett bra välfungerande system, även om, om det ser lite olika ut. Och, och risken är ju om man har den här höga ambitionen att slå samman till ett parti, så, så poppar det upp något, något nytt konservativt parti eller något nytt liberalt parti vid sidan av. Finns det skäl att ha fyra? Ja, men Det kommer medlemmarna och väljarna i så fall att bestämma. Alltså, jag kommer att göra mitt för att det här regeringen ska hålla ihop, att vi ska ha en bra politik gemensamt, att vi ska eh, presentera en bra politik som gör att väljarna vill välja om oss också 2010. Men om man vill slå samman partier eller om man vill ha mindre partier eller så färre partier, det är faktiskt väljarna och medlemmarnas sak. Och, och jag tror inte man ska toppstyra sånt. På motståndarsidan ska man nu utse en ny partiordförande, vilken skulle vara mest gynnsam för dig av de socialdemokratiska kandidaterna? Ja, Det är deras sak att, att välja det tycker jag. Men eh, ja, alltså, Jag skulle ju gärna se att det blev fler kvinnor som tog på sig partiledarskapet. Vi har... Även om det innebar konkurrens för dig? Ja, fast jag vill ju se kvinnor i ledande politiska positioner för att det behöver finnas förebilder också i politiken. Och det är ju en skam att det är, Centerpartiet bara som haft två kvinnor som partiledare så här långt. får vi se om detta uttalande